allihopa och hjärtligt välkomna till en ny video på kanalen. Idag har jag en efterlängtad gäst med mig. Hallå. De har saknat dig här på kanalen. Ja, jag är så gulliga. Och för er som inte vet så är det här Anna. Och vi är typ bästa kompisar. Så i dagens video så ska vi testa vem som känner varandra bäst i en liten challenge. Innan jag sätter igång och förklarar för er och för dig hur det här kommer att gå till, så tänker jag, om du är ny på kanalen, vad får de göra då? Prenumerera. Så blir jag superglad. Jag uppdaterar det här på YouTube 2 gånger i veckan och det är tisdagar och fredagar. Vill du ha mer uppdatering än det, då är det Instagram som gäller och där heter jag Julia_Frolish. Så in och följ där om du vill ha mer uppdatering. Men okej. Okay. Du, vad ska vi göra för något? Du vet inte riktigt. Men till min hjälp, eller till vår hjälp, så har vi en liten lista här. Oj då, okej. Ja. Vad står det? Det står favoritdricka, favoritgodis, favoritsnacks, favoritfärg. Något som får mig att tänka på dig. Ha. Så en och en ska vi alltså gå in i affären, för vi står utanför ICA. Och till det så har jag en... Det här skulle vara 200 lappar, men vi får dela. Ja. Så vi har 100 kronor var till den här challengen. Okay. Och jag ska då köpa något som är din favoritdricka, något som är ditt favoritgodis, något som är din favoritfärg och favoritsnacks och något som får mig att tänka på dig. Jag måste hitta kort på den där lappen. Men du kan få med den in. Jag har också med mig 2 stycken påsar så att vi inte ska se liksom förrän vi är tillbaka vid kameran vad den andra har köpt. Vilken färg vill du ha? Den. Bra. Den gröna. Mm. Men ska vi dra in på ICA? Ska vi gå samtidigt? Eftersom det är din favoritfärg. Ska vi dra in tillsammans eller en och en? Nej, men vi kan väl gå in tillsammans. Okej. Det spelar ingen roll. Och plocka lite smyg. Ja, för jag kommer ju inte säga, nej det där är fel. Okej, men då ses vi igen här i bilen i kameran. Ja. Så drar vi in på ICA. Ja. Mm. Okej, vi är lite snea för kameran sitter på ratten. Men vi är tillbaka i bilen. Ja. Har du en påse? Ja. Min är full. Hur full är din? Min är också jättefull. Så att den sticker lite ut över kanten. Hur mycket blev ditt då? Alltså, jag valde en grej som var dyrare. Överskred du budgeten? Ja, med flit. För att jag var så nöjd med den. Så att det blev 157 kronor. Mitt blev 90,72. Ja, men mitt hade hållit sig under om jag hade valt en andra sak. Jag kan säga vad det var sen. Ja. Men den var inte lika rolig. Jag kan säga att jag höll på att välja en sak som också hade överskridit min budget. Ja. Men sen ångrade jag mig i sista sekund. Ja. Okej, det regnade ute så jag har typ regndroppar på hela glasögonen. Men ska vi köra först då? Vad stod det först på den här listan? Men det som tar mest upp mest plats här, vi kan ta den först. Så den ändå sticker upp. Det var ju snackset. Favoritsnacks. Alltså jag tror, om vi känner varandra lika bra, då har vi köpt samma på favoritsnacks tror jag. Ja, det är mycket vilt. Okej, jag ska försöka få upp min här utan att du ser resten. Blunda lite. Du ska blunda. Jag har en grej över. Jaha. Det är inte lika. Nej, jag tittar inte. Ja, men jag köpte samma. Favoritsnacks. Det här är ju våra absolut favoriter. Ja, det är så här go to. Om man inte vet vad den andra är specifikt sugen på, så funkar alltid den här. Det här är lite som att så här, kom ihåg så här, halsband när man var liten och dela hjärta. Ja. De här sig ihop, här får du ena halvan och jöpan. Ja, men en poäng var då kan man säga. Ja, det blir bra. Sen kan du få välja vilken vi ska ta. Okej, då tycker jag att vi tar något som får mig att tänka på dig. Och det här kan man ju egentligen inte få poäng för. För nej, att jag kan ju inte säga såhär, nu är fel. Nej, precis, utan det här var mer en rolig bonus bara. Mm. Ska du köra först, eller? Ja. Beskriv. Åh, jag älskar biskvier. Okay. Det är också för att jag gillar inte riktigt biskvier så mycket. Nej. Men jag har faktiskt ätit mer biskvier sen jag började lära känna dig. Så det här är mini biskvier. Det behöver inte vara just Delicatos, men det var de jag hittade. Semlor. Ja, jag älskar faktiskt semlor. Om det är goda semlor. Den här kan jag inte lova att den är god. Nej. Men den såg lite tråkig ut faktiskt. Det beror helt på vad det är för mandelmassa. Men det var i alla fall en semlor. Jag tänkte på dig när jag sa semlor. Varsågod, tack. Jag har som sagt inte lovat att den där semlan är god, men nej. Det var något som jag tänker på dig i alla fall. Okej, vad vill du dra? Favoritfärg. Den var den svåraste tycker jag. Ja. Men det kanske inte du tycker var så svårt. Du sa ju till och med när vi skulle välja kassar.
ta den där du som är din favoritfärg. Och så alla som vet mig, man behöver inte vara min bästa vän för att veta att jag älskar den här färgen. Som gjorde att jag gick över budget. Vattenmelon. Ja, det var något i min favoritfärg. Ja, det stämmer faktiskt bra. Också, och jag älskar vattenmelon också. Det var antingen den eller en broccoli. Jag gillar i och för sig broccoli också. Jag vet att jag gillar broccoli, men det var inte lika roligt. Nej, och jag gillar vattenmelon mer. Och den plus, har flera gröna färger. Plus att det är bra, för jag ska till jobbet imorgon och har en frukt att ha med i matlådan. Och så är det flera gröna färger. Jättegulligt. Varsågod. Tack. Men för mig var det lite svårare att köpa din favoritfärg, för du har ingen så här specifik färg, tycker inte jag, som du alltid väljer på saker. Nej. Utan det kan bero på väldigt mycket vad det är för någonting. Mm. Men det jag då valde, får vi se om det ger mig rätt för det här eller inte. Det var den här, för den gick både lite, jag var inne lite på rosa och lila. Ja. Men inte så här skrikerosa, utan lite gammelrosa var jag inne på. Jag tyckte själva drickan i här var lite åt gammelrosa hållet. Och sen så brukar jag gilla lila också. Så jag tänkte den här gick ändå i färger du, jag tror att du tycker om. Det får rätt för den. Men du skulle lika gärna kunna vara så här senapsgul eller, ja. Det är precis nog faktiskt som du säger. För att jag skulle inte säga så här, vad är favoritfärg? Då skulle jag inte säga någon. Alltså jag har ingen så här det på allt. Nej, precis. Utan det är lite beroende på vad det är. Så inte det som jag här, som köper grönt på. Nej, allt, eller sen när man går och tittar på saker så bara, åh kolla den här, och så går hon till den gröna liksom. Ja, men då fick jag en poäng i alla fall. Vi kanske känner varandra lika bra. Okej, är det godis kvar nu eller? Ja, favorit, dricka och favoritgodis, vilken vill du ha? Jag ska dricka först då. Nu är det så här att Julia har ju, hon var ju en Cola Zero människa när jag träffade henne, eller när vi började lära känna varandra. Sen har hon switchat över lite grann till Pepsi Max. Så här har vi. Men du kan ju skifta fram och tillbaka. Ja, men jag skulle säga att du skulle fått rätt för både Cola Zero och Pepsi Max, för att hade det varit för några ett halvår sedan, ett år sedan. Ja, då skulle du bara Ja, då skulle det varit Cola Zero. Men nu dricker jag 50-50. Så du får faktiskt poäng för den. Jag skiftar lite. Jag dricker både Cola Zero och Pepsi Max. Ja. Jag stod och där faktiskt och bara nej. Jag skulle då köpa din favoritdricka. Mm. Och jag, alltså, du dricker typ aldrig läsk. Jag kan ju lika gärna köpa en Zingo eller Fanta ibland och få något litet ryck. Men jag har nog aldrig sett dig så här, åh, nu ska jag köpa en Fanta. Fanta är äckligt. Oftast dricker du ju vatten, tycker jag. Men om du dricker läsk så brukar det vara Pepsi Max. Och jag tog burk, vet du varför? Kolla burken. Det är en sån här gammal. Det känd, oj, ja, det kändes jätte gammal. Retro. Ja, precis. Men det var liksom vanliga Pepsi Max. Ja. Så jag tänkte nästan köpa en till mig själv bara för att burken var cool. Men den får du. Du får en halv poäng. Ja, men för att jag egentligen tycker att Cola Zero är godare. Men varför vi alltid har Pepsi Max hemma är för att den är billigare. För att vi är en budgetfamilj. Först tänkte jag köpa en flaska vatten till dig. Ja, det hade du också fått en poäng för. Jaha. Jo, men du får en poäng för det. Jag gillar Pepsi Max. Nu har vi favoritgodis kvar. Ska jag köra först nu? Ja, kan okay, det. Jag gick då till lösgodishyllan. Ja, det gjorde du rätt i. För att där är Anna här bredvid mig. Lite som mig när det gäller färg. Jag väljer ju alltid grönt, för jag bara älskar grönt. Men när det gäller godis, då kan jag vara svår. Så frågan är vad du har köpt. För jag kan äta risenkolor 3 månader i sträck. Sen tröttnar jag. Sen har du allt möjligt också i dina påsar. Så jag gick inte till lösgodishyllan, kan jag ju säga på en gång. Sen kan jag äta kexchoklad 3 månader. Och jag har som sagt väldigt blandat i mina påsar. Men Anna här, det är jättelätt att köpa godis till henne. Hon köper 3 sorter på sin höjd på lösgodiset. Och du köper ju aldrig några andra så här påsar eller något. Men de hade inte alla 3, de hade 2 utav dem. Surdösk eller? Du får, ska jag äta den på en gång eller? Sur kola dödskalle. Och sen vill jag ha sura läppar, men de fanns ju tyvärr inte. Nej. Duktig du är. Ja, det var inte så svårt dock. Nej, jag vet. Och ända sen vi lärde känna varandra har du ätit de där 3 sorterna godis. Ibland,
Ja. Jo. Ja, säger du. Men det är enkelt. Ja, det är det. Ja. Men ibland kan jag få för mig gott och blandat, att det är lite gott också. Okej, okay. Jag har nog aldrig de röda det. Och de gröna. Jag har det med godispåse hemma. Oh. Ja. Oh. Jag har aldrig okay. sett henne äta någon. Så här då, och eftersom den här kvinnan äter 75 miljoner olika typer av godis, och ibland så skiftar hon lite hit och dit, och så tittar man ner och så bara, vad äter du de här? De är ju skitäckliga. Så köpte jag inte lösgodis, jag köpte de här. Spännande. Var är ni? De har försvunnit. De är långt ner. Ja, men de tycker jag är goda. Ja, jag tycker att det här är jättegott. De äter du ofta. Ja, men det är inte min favorit, men jag ser att det var en annan. Ja. Det där är verkligen min favorit. Alltså, jag dör för de här. Och speciellt de här kick med blått. Och det är du koll på. Ja, och är det så att du inte då äter lösgodis, så är det faktiskt ofta de här du har med dig. Det brukar komma, när vi har filmkväll, kommer jag med några på en kick. Eller kexchoklad. Eller ibland är det fem sådana. Men det var kul att du hade koll på att det är exakt, för den här finns ju med olika färger. Ja. Men det är exakt den blåa jag gillar, för den är med sea salt. Ja. Ja, men man skulle kunna säga att du känner mig lite bättre då, för jag fick ett halvt poäng mindre än dig. Nej. Okej. Okay. Annars tar vi revansch, mamma. det var ju, de smakar ju typ likadant. Det är väl att jag, mitt huvud har fått för sig. Men kolla, ser de är lite godare. Fast vi köper egentligen att det var Pepsi Max. Nu ska jag öppna den här, för det är jävligt törstig. Jag är nyfiken på den här. Jag vet inte ens vad det var för något. Latitude, hallon och blåbär. Är det någon energidryck eller bara? Vitamindryck, så det är typ så här vitaminvatten. Den hade du nästan också varit rätt för som fast du inte har smakat den. Nej. Men ofta tänk om den är som den där på normal som du köpte en gång och så var den asäcklig i bilen. Vad är det för något då? Så vi fick lov att byta drycken. Jaha. Jag kommer inte så ihåg. Man ska inte skaka den här, va? Nej. Man kanske ska ta en biskvi här i bilen innan man åker hem. God. Vad bra. Det var bara både god och fin då. Mm. Kolla de här babybiskvi. Jag kan ju också ta en mini. Det är som en munk. Ja. De såg ju faktiskt goda ut. Oj, alla åkte. Det var det första jag, när jag läste till och med på lappen. Ja, men du bara sprang in i affären. Ja. Jag tänkte, vilket här, håll ska hon? Det här får mig att tänka på det. Biskvi. Det var det första jag tänkte på. För vi gick in samtidigt i affären och sen så skulle vi mötas utanför när vi var klara. Och hon bara sprang åt helt andra håll. Jag tänkte, varför går ni inte till godishyllan? Där borde ju mesta finnas. Så jag gick till grönsakerna först faktiskt. För jag tänkte så här. Mm, vart hittade jag någon fin grön färg? Ja. Och tänkte jag på broccoli först, men sen såg jag vattenmelonerna. Och det var jättestor prisskillnad, för vattenmelonerna kostar 91 kronor. Oh my god. Men det var ändå bra, för att vattenmelon kan jag ha till jobbet imorgon. Mm. Broccoli huvud kan man inte riktigt bara äta sådär. Skål för toppen vänskap då. Tack för att ni tittar på den här videon. Kommentera jättegärna hur väl du tror att du känner din bästa kompis. Jättekul att läsa för oss. Mm. Så ses vi i nästa video om några dagar igen. Puss och kram, hej då!